Lotte. Ja, la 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 la. Ja, det ser bra ut. Ja, det går ju fint. Och nu? Han verkar gå lite ojämnt. Titta vad han stoppar och plockar över. Jag tänkte att vi ska köra rätt ut. Asså! Jag måste bara kika först. Om du har det bra. Nej, det här borde vara. Ja, nu får ni hålla i rövhålen, grabbar. Vänta då, bara stoppa ner telefon. Eller ska jag filma den här skiten? Och min knä. Ser bra ut, va? Ja, det gör ju det. Kändes väl ändå helt okej. Där rande bärs. Ja, då kör vi upp. Där, jag tror att vi har. Oj. Det ska inte vara. Ja. Där. Det är bara kopplingen till mig. Jo, ja. Har vi några polska bärplockare i kroken? Ja, det var, men de skrattade. De sket ner sig. Vad fan? Stengade? Ja, det var det. Det var hängande. Det kändes jävligt dåligt. Det luktar härlig gammal diesel. Det gör du. Nej, jag vill nog ha solskyddet med. Ja, men vi fäller ner. Ja, det är bra släng. Eller hur? Det är ja. Nu är vi, ser vi här till vänster, alltså ett gammalt, gammalt surhål. Och nu kommer jag tappa telefon och hälla ut hela ölen här. Ett gammalt. Oof. Från den förrigare tiden. Ja. Tänk på att du har ingen vinsch nu. Ja, det här är ingen farlig. Det är inte ljud. Döpa. Fan, jag skulle vilja kunna göra så här som slugget. Vad skönt det skulle vara. Ja, det skulle vara det.